Jag heter Elin. Jag jobbar som rehabassistent i Hagfors kommun och är utbildad undersköterska och snart är jag färdigutbildad arbetsterapeut. Det är möte med alla personer som man träffar i vardagen, i deras hem och få möjligheten till att göra en förändring. Absolut. Vård och omsorg är så pass brett och det finns väldigt mycket jobb att få på olika, eller inom olika verksamheter. Så jag ser absolut att det är ett framtidsyrke. Hej, jag heter Melad Berisha. Jag jobbar som undersköterska i Råda på Häggården. Jag själv har jobbat 21 år och personligen jag tycker det här yrket är bästa yrket som finns. Man kan jobba med olika arbetsställen. Det är så mycket man kan välja på. Ingen post än. Ingen post. Det kommer snart. Ja. Ja. Jag får så mycket tillbaka. En dag när jag är där och en vårdtagare frågar när jag slutar, när jag ska börja andra passet, då ger mig så mycket. Så jag känner mig att jag är behov för att jag ska vara där. Och då ger mig en stor glädje. För att då känner jag mig att jag har fyllt upp. För att då tycker jag att jag har till en rätt yrke. Därför vill jag jobba med det här. Jag heter Maria Persson och arbetar som socialchef i Hagfors kommun. Vi är ju en stabil verksamhet på det sättet att vi alltid kommer att behöva medarbetare från olika yrkeskategorier. Som undersköterska så har du en väldigt fin grund att stå på och kan komma in i vår verksamhet med en yrkesexamen och börja arbeta. Men också ha möjligheter att vidareutvecklas i din arbete. Antingen fortsatt som undersköterska med kanske en vidareutbildning eller ett fördjupat ansvarsområde, men du kan också vidareutbilda dig och bli legitimerad och arbeta som legitimerad i våran verksamhet som sjuksköterska eller arbetsterapeut, fysioterapeut. Men du kan också gå vidare och vidareutbilda dig mot ledarskapsfrågor och bli få en arbetsledande funktion inom verksamheten. Och i våran verksamhet utvecklas nya sätt att arbeta genom välfärdsteknik och digitala lösningar, både för den enskilde men också för oss som medarbetare. Ja, vård och omsorg är ett framtidsyrke. Vi kommer alltid att behöva medarbetare som jobbar med insatser till enskilda som har behov av stöd. Det är också så att det pågår en nationell omställning mot nära vård där vi tillsammans utvecklar hälsa, vård och omsorg och där man som medarbetare i Hagfors kommun kan vara delaktig i den här omställningen.